klart. Ett. Två. Kör. Galopperar gör fem Hera Magic. Invändigt tar vi tre Kebne Kaiser som nu galopperar från springspåret. Sju Cobalt Princess, sex Purchetter Zero. En bit ner galopp för nio Undercarriage. Galopp även för tio Iduna. Det är några längders ledning för sju Cobalt Princess. En bit ner i fältet galopperar nu även 12 Deliberate Vic. Som andra häst ser vi 6 Purchetter Zero. Några längder till ett Tiffany Fast Photo. Där som fjärde 8 Grace Party. Upp till 500 meters passeringen ett halvvarv som vi har travat på kilometer. Diskvalificerad nummer 12, Deliberate Wick, Mikael J. Andersson. 500 meter, 22,1 i täten, 7 Cobalt Princess. I rygg på ledaren 6 Purchetter Zero, tredje ner för 1 Tiffany Fast Photo. Där som 4, 8 Grace Party har i sin rygg 11 Sinatra Boy. Vi ser där som sjätte nu 3 Kebne Kaise. Ekipagen har 1200 meter till mål ut som första häst i andra spår nu. 1 Tiffany Fast Photo samtidigt som ledande 7 Cobalt Princess har travat 1000 meter på 1.23. 6 Purchetter Zero fortsatt i rygg på ledaren nu som två i andra spår. 8 Grace Party, tredje ytter 3 Kebne Kaise har i sin rygg 11 Sinatra Boy. Några längder ner till 10 Iduna, 9 Undercarriage. 7 Cobalt Princess med ett Tiffany Fast Photo på utsidan. 6 Purchetter Zero finns i rygg på ledaren där i andra spår. 8 Grace Party, 3 Kebne Kaise. Mindre än 700 meter till mål för ledande 7 Cobalt Princess. Som har halva längden till utvändig 1 Tiffany Fast Photo. En bit ner i kön provar nu 9 Undercarriage. Men en bit fram till ledande 7 Cobalt Princess som är inne i slutsvängen. Men ett Tiffany Fast Photo på utsidan via tredje då 8 Grace Party. 6 Purchetter Zero finns fortsatt i rygg på ledaren. En bit ner i andra 3 Kebne Kaiser kvar i spåren 9 Undercarriage. Strax har vi ekipagen vid upploppets början. Invändigt 7 Cobalt Princess. En bit ut i banan kommer 8 Grace Party. 8 Grace Party kopplar ett litet grepp här sista biten in mot mål fram som andra 9 Undercarriage. 8 Grace Party, 9 Undercarriage som andra närmar sig sista biten 8 Grace Party.